Tjenare, tjena kobbar och välkommen till en helt ny unboxing-video. Jag ska vi ta en titt på Plantronics Backbeat Pro 2. Och jag tänkte att vi skulle börja hela den här videon med att köra en så kallad unboxing-video där jag packar upp det här paketet och avser vad den egentligen innehåller. Men den här gången tänkte jag faktiskt göra en sak som jag inte gjort tidigare. Tidigare har jag faktiskt inte haft någon voiceover när jag packar upp det. Men i dagens avsnitt ska jag faktiskt köra en liten voiceover när jag packar upp det, för jag har hört att det ska vara en fancy paketering av den här produkten. Så vi kör en unboxing-video nu, så... Och yes, när vi öppnar kartongen, eller vi ska se, vi ska först hitta vart man gör, och det är högst upp som vanligt, så får man även en till kartong i den här kartongen, om man nu kan få upp den här, för den är lite småklurig. Men där är en till kartong som det står Plantronics på, väldigt välkomnande. Men det här älskar jag, det här tycker jag är så snyggt. De har liksom lagt den inlindad i papper. Så vi ser det när man öppnar upp här. Alltså det är så snyggt. Och sen hittar vi faktiskt en påse här. Då kanske ni ställer frågan, ja, vad innehåller den här påsen? Jo, självklart innehåller den hörlurarna. Så där hittar vi ett par Backbeat Pro-lurar. Sen hittar vi även en manual. Och sen hittar vi två stycken kablar. Riktigt snyggt gjort! Den bland de snyggaste kartongen någonsin unboxat i hela mitt liv. Yes, och nu har vi packat upp den här lilla produkten. Och där vi hittar i kartongen är först och främst kanske ni hittar. Det låg faktiskt längst ner. Men vi hittar en helt vanlig 3.5 mm AX-kabel. Där fall om du vill köra de här i trådad version och inte den trådlösa som de egentligen är. Så får man med en AX-kabel, praktiskt. Får även med en USB-kabel, en helt vanlig micro-USB som du laddar med. Skitbra. Och så får vi med en quick start guide. Och den här, ska se, vi har den ligger där. Den här är faktiskt väldigt bra att spara, för just de här hörlurarna har väldigt mycket funktioner som kan vara väldigt svåra att lära sig i huvudet. Men man kan ju självklart prova sig fram vad som är bra och sådär. Och så får vi även med en jävligt bra påse med två stycken fack. Först och främst har vi facket för hörlurarna. Och sen så har vi facket för, om du vill ha kablarna med dig och sådär, så har vi ett litet fack bredvid som du även kan lägga ner mobiltelefonen om du vill det. Jag förstår inte varför du skulle vilja det. Så det är faktiskt vad som finns i kartongen. Jag tänkte faktiskt som vanligt att vi går igenom lite vad det finns för specs på de här hörlurarna. Vad som är bra, vad de här utmärker sig för. Och jag ska faktiskt säga en sak innan vi börjar här. De här är helt gudomliga, för jag har provat dem lite. Men vi kör igång med att titta vad det finns för prestanda i de här lurarna. Backbeat Pro är utrustade med smarta funktioner som gör att när du tar av dig hörlurarna så stänger musiken av sig. När du tar på dig hörlurarna så börjar musiken igen. På den högra kåpan finner vi även tre stycken medieknappar. Vi finner en för att byta låt, en för att starta musiken och en för att gå tillbaka till låten innan. Vi finner även en otroligt kreativ volymkontroll. Det är ett litet hjul som du bara nudgar lite åt sidorna så höjer och sänker volymen. Den tycker jag är riktigt snygg och det går att få så precis ljud. I like it. Och i och med den här Bluetoothen så finns det säkert många som tror att batteritiden kommer inte att sluta direkt. Nej, vi har 24 timmars batteritid och en räckvidd på 100 meter. Så jag lägger kvar mobilen på rummet och går och skiter. Inga problem, om du nu inte bor i mansion, vilket jag inte tror att de flesta gör, men ja, you get it. Och avancerad aktiv brusreducering, vilket gör att du kan höra musiken i vilken miljö som helst, även när du sitter på ett flygplan och hör buller och skita och där du inte vill höra. Det som även är positivt i de här är att du har en inbyggd brusreduceringsknapp, så vill du inte höra allting runt om, slår du av den här knappen, och när du vill höra allting slår du på den där, och då kommer mikrofonerna på hörlurarna automatiskt plocka upp allt ljud runt om. Så det är bra om du sitter och snackar med din polare, så slipper du sitta och skrika. Med de dubbla mikrofonerna i varje kåpa så blir det möjligt för dig att kunna dra in ett mobilsamtal när du vill, utan att behöva ta upp telefonen såklart. Och yes, det var faktiskt allting som fanns i de här lurarna, och är ni intresserade av att köpa de här så kommer de kosta 2 500 och kommer ut den här månaden. Det kommer även komma en till version som heter Special Edition och kommer kosta 3000 kronor. Men i min syn så räcker det med att köpa de här om du vill ha ett par riktigt jävla bra lurar. Jag tycker de är grymma. Nu låter det faktiskt som att jag säljer mig här, men jag tycker faktiskt det här. Ljudet är enormt jävla bra. De kostar ju för sig 2 500, men ljudet är... godomligt, och sen har vi ju alla funktionerna som funkar utmärkt. Man är van att det är lite buggar här och där när man när funktionerna ska fungera. Men de här finns det inga buggar i. Jag har inte märkt någonting laggigt eller någonting som skulle vara negativt i de här lurarna. Så 2 500. Jag är såld. Men det här var faktiskt allt för den här videon. Ni får absolut inte glömma att klicka på gilla-knappen, dela och... prenumerera! Om ni inte redan så får vi faktiskt höra oss i nästa video. Men tills dess får ni ha så sjukt bra, så hörs vi. Tack och hej, leve för dig! Booyah!